faktiskt inga pengar till läromedel i Sverige överhuvudtaget. För man tänker sig att man kan gå ut och googla lite och så hittar man materialet och det är en fin PDF. Och så använder man den lite som man vill och så använder man kopiatorn och så kopierar man lite eget material. Men sen så finns det ju en föreställning om att läromedelsbranschen är väldigt speciell. Ja, det finns en ny läromedelsutredning där man faktiskt pratar om att man ska öronmärka läromedelspengar. Och det finns inte ens en diskussion i den, i alla fall inte vad jag har förstått. Jag ska läsa på ordentligt för jag ska svara på den i remiss om öppna lärresurser. Mycket, mycket. Bilden är snarare att allt på nätet är öppet och fritt. Ja, så ser jag. Ta nu chansen och ställa en fråga till Kristina som verkligen är experten i det här området och har väldigt lång erfarenhet. Ni har någon minut på er till. Ni har en minut till på er. Sen är det någon annan som ska prata. Jag kan ju säga lite kort också som jag nämnde innan Kristina att vi i Mötesplats OER och Wikimedia Sverige är också deras instans. Så att vi kanske kan höras om den frågan också. Jag kan boka in ett möte, du och jag. Jag ska bara läsa lite bättre på utredningen. Men så där framåt Lucia är jag påläst. Mm. Bra. Jag kommer en inbjudan. Jag skickar en inbjudan. Perfekt. Då så vill vi tacka dig så jättemycket och som sagt håll ögon och öron öppna vad Internetstiftelsen gör för någonting. Det händer mycket. Ja, då lämnar jag er igen. Jag har lite annat, tyvärr så kan inte jag hänga kvar. Nej, men tack så mycket, men vi hörs i andra sammanhang. Absolut. Ja, tack så mycket. Hej då. Hej då. Tack. Och då ska vi som sagt släppa in nästa talare. Nästa kompetenta person som deltar under dagen. Och det är Cecilia Bjursell som är professor i pedagogik och centrumledare för Nationellt kompetenscentrum för livslångt lärande, NCEL, vid Högskolan för lärande och kommunikation i Jönköping. Där har Bjursell en dubbelexamen i ekonomi och psykologi från Lunds universitet och är disputerad i företagsekonomi vid Linköpings universitet. Och nu ser vi fram emot att höra lite om din take på det här med öppna lärresurser. Så Cecilia, varsågod. Så mycket. Jag kanske har en liten annan take på det här än vad många andra talare har haft. Men jag tänkte först bara kommentera den här diskussionen som vi precis hade om att vi är dåliga i Sverige på att använda öppna resurser. Och det finns säkert många anledningar till det och jag håller med om att vi kan bli bättre på det. Men en anledning är ju faktiskt att vi har ett väldigt starkt vuxenutbildningssystem i Sverige. Och många av de länder där man använder öppna lärresurser är ju för att man har ju inga andra alternativ. Och det är sättet att få tillgång till utbildning. Och vi har ju ändå ett väl utvecklat system som erbjuder vuxna livslångt lärande. Däremot så håller jag med, vår utmaning är väl snarare då hur vi kan integrera det här i befintliga aktörers verksamhet som flera av er har adresserat också här idag. Men med det sagt så ska jag dela min skärm. Och jag visste ju inte riktigt om det skulle vara på svenska eller engelska. Så jag har slides på engelska men då talar jag på svenska eftersom alla andra den här eftermiddagen har gjort det. Och jag satte en rubrik på min presentation. Lifelong learning in the post-pandemic era. Alltså livslångt lärande efter pandemin. Och pandemin har ju nämnts här några gånger. Och jag tänkte börja med att presentera Nationellt centrum så att ni får veta vad det är för någonting. Och sen presenterar jag en text jag har skrivit om just livslångt lärande under pandemin. Och till sist på slutet kommentera då i relation till OER. Jag håller alltså i Nationellt centrum för livslångt lärande. Och det här är några av mina kollegor. Vi finns ju i Jönköping. Det var någon som sa, jag tror det var Mika som sa det, massa förkortningar här. En cell är ju faktiskt också en förkortning. En
CLL, National Center for Life. Och vårt uppdrag är att utveckla och sprida kunskap om vuxnas livslånga lärande. Och jag kommer inte gå in på detaljer vad vi gör för någonting på det här området. Men jag rekommenderar er att besöka hemsidan, för vi har väldigt många resurser också som är öppet tillgängliga, men kanske av den enklare slaget, med föreläsningar, texter och så vidare. Men bland annat tillsammans med ett företag som heter Moderskeppet har jag tagit fram en öppen onlinekurs som handlar just om livslångt lärande i arbetslivet. Och den finns också länkad på hemsidan om man vill kika närmare på den. Och vi har ju det här nationella uppdraget, men vi är också en del av Högskolan i Jönköping. Så att vi som jobbar på centret, förutom då jag som håller i centret och min kollega Sara som jobbar mycket med omvärldsbevakning och kunskapsspridning, så är vi vanliga forskare och lärare på det här centret som också jobbar på högskolan dagligen. Och om jag ska tipsa om något speciellt, jag kan lägga det här i chatten sen också. Men vi har gjort en del samlingar av resurser tematiserat lite grann. Jag kan länka till det sen i chatten. Livslångt lärande är ju väldigt ett hett begrepp i Sverige just nu, har varit några år. Och det kom ju för 50 år sedan, slog igenom brett i den här så kallade Faure-rapporten, en UNESCO-rapport som kom 1972. Och det som var unikt då var ju att man konstaterade att lärande handlar inte bara om barns utveckling, utan att det fortsätter genom hela livet. Och att lärande sker i alla kontexter, inte bara i ett klassrum. Och det här är ju självklarheter för oss som sitter här idag, men då var det inte det helt enkelt. Utan då tänkte man att lärande och utbildning, det är för barn i klassrummet. Men nu ser vi ju på det här på ett annat sätt, en bredd kring lärandet. Och sen pratar vi mycket utbildning här idag och OER kopplat till utbildning. Men livslångt lärande är ju ett lite bredare begrepp som tar in även lärande i arbetsliv, lärande i vardagsliv och så vidare. Och den här fokusskiftet från utbildning till lärande lyfter också fram individen mycket tydligare. Och individens, som det står här, kunskaper, förmågor, attityder och värderingar. Och en viktig del i det här är ju att den personliga utvecklingen i centrum, för den kommer att avgöra hur vi använder våra kunskaper och förmågor. Så liksom, de här OER, de kan ju både användas i gott och ont syfte om man vill. Eller liksom, man kan mixa och matcha så att man får fram precis vad som helst. Så därför är det så viktigt med den personliga utvecklingen, så vi får liksom personer som kan hantera ett demokratiskt system och så vidare. Eller bara fungera i ett demokratiskt system. Och här, som jag skriver här då, kärnan i livslångt lärande är just individen, men alltid i relation till en kontext. Och över till pandemin då. Det här är en text som jag har skrivit i International Review of Education, som är just UNESCOs tidskrift. Lifelong learning in a context of fear. Och där resonerar jag kring hur pandemin har ju, och det är ju självklart också, men liksom den har ju verkligen förändrat, eller förändrade våra liv dramatiskt när den kom våren 2020. Det här med social distans, håll avstånd, skapade isolering hos vissa grupper i befolkningen. Och framförallt den äldre delen av befolkningen, men också förändringar i våra relationer och hur vi förhåller oss till varandra. Och det här begreppet disjuncture används av Peter Jarvis, som är en känd person inom livslångt lärande litteraturen. Och han menar att när vi stöter på en disjuncture, det vill säga att vi kommer till en situation i livet när vi stöter på någonting som vi inte kan förstå utifrån våra nuvarande referensram, så kräver det lärande. Och jag intresserar mig i den här texten då för vilken sorts lärande är det då som har pågått och kanske fortfarande pågår också, eftersom pandemin är ju inte över än. Vad är det vi lär oss eller har lärt oss under pandemin? Den här typologin använder jag för att diskutera just lärande. Och vi kan idag strunta i de här underkategorierna i de vita rutorna, utan koncentrera oss på de här tre olika överkategorierna, de tre olika typerna av lärande.
icke-lärande, icke-reflektivt lärande och reflektivt lärande. När vi pratar här idag kopplat till OR, då är det ju ofta reflektivt lärande vi avser. Det vill säga att vi tar in en kurs, en utbildning eller en föreläsning öppet och vi använder det medvetet, vi reflekterar kring det som sägs, vi kanske ställer resurser mot varandra i en lärsituation, reflektivt lärande. Men under, om man ser vad som har hänt under pandemin så kan vi se att det också finns många människor som har valt att inte lära sig någonting. På det stora hela pratar vi om att det här som hände liksom skakade om oss och vi skulle liksom, nu har vi levt så annorlunda så nu kommer vi att ta med de här lärdomarna in i efter eller när pandemin har passerat. Men det finns ju väldigt många som är nu innan den ens är över är väldigt måna om att allt ska återgå till hur det var. Och vi ska göra precis som vi gjorde innan pandemin. Den är väldigt tydlig, reflektivt lärande känner vi till allihopa. Den mittersta kategorin tycker jag är intressant, icke-reflektivt lärande. För det händer väldigt mycket. Vi lär oss hela tiden saker, men vi tänker kanske inte alltid på vad vi lär oss. Under pandemin så har vi ju, det var ingen som kom och sa till oss, du ska hälsa genom att knacka armbågen mot en annans armbåge. Eller du ska, då vi jobbar online till exempel i undervisning som det blev, under en period så var det ingen som kom och sa hur vi skulle liksom hantera våra relationer online och så vidare. Så att det var mer sånt som bara hände om man liksom lärde sig efterhand och lite trial and error. Men kanske inte reflekterade över egentligen vad, hur jobbar vi med relationer och hur påverkar det undervisningen och så vidare. Så den delen är ganska spännande. Och de här tre typerna ska ju... Om man då går tillbaka till teorier om livslångt lärande ska alltid sättas i relation till en kontext. Och kontexten här är pandemin. Och pandemin har präglats av oro, rädslor. Man kan säga att det har varit en krissituation. Det här är ju någonting annat än då vi pratar om lärande och disjuncture i litteraturen tidigare. Man ofta pratar om att det händer som en neutral händelse eller till och med kanske något positivt. Att alltid då vi stöter på något nytt, tvingas reflektera så kommer vi lära oss något och det kommer per automatik att vara bra. Allt lärande är gott så att säga. Men under pandemin kan man vara lite kritisk och ifrågasätta om allt lärande har varit bra. Det finns nämligen en risk för att det lärande som har skett under pandemin kanske istället handlar om att vi begränsar våra referensramar. Vi engagerar oss inte längre i kollektiva ansatser och relationerna mellan generationer kanske har fått sig en törn av pandemin. Så om vi då tänker oss att vi har levt och även lärt i en kontext som är präglad av rädsla. Vad kan det här ha för påverkan på rekommendationer och även användning av open educational resources? Ja, en sak som man skulle kunna fundera över det är om det här har skapat en rädsla för onlineutbildning. Till exempel i högre utbildning gick vi brukar ibland säga över en natt från campusbaserad till onlineundervisning. Det var lite längre, men det var inte mycket längre än så. Det här hände en väldigt dramatisk förändring och kanske då var det mest förvånande att det gick. Att man gjorde det och att man lärde sig så snabbt och man tog till sig det här nya. Vilket har varit svårt innan att prata om undervisning online och använda digitala verktyg och så vidare. Men det finns en risk att det här nu har kopplats till pandemin som en krissituation och att det här blir överfört på andra sammanhang och andra digitala sammanhang framför allt. Att man mentalt förknippar digitala verktyg och onlineundervisning med kris och oro och att man vill bort från det. Det kan också vara finnas rädslor kring teknikanvändning. Även om vi fick ett, som vi brukar säga, ett kompetenslyft, ett kunskapslyft under det här året då vi stängde ner och bara undervisade online och vi lärde oss genom att göra,
så finns det fortfarande både bland lärare som undervisar online och i befolkningen stort en stor grupp människor som inte alls känner sig bekväma med att använda teknik och kanske då inklusive OERs. Och det är också någonting att fundera över. Jag tänkte på det här med, vi pratar mycket om det, att det är så självklart att allting ska ligga online, men det finns många som inte ens hittar dit. Och hur liksom brygger man den liksom kategorin av befolkningen överhuvudtaget? Man måste ju lära sig först hur man kommer online. Och det är inte alls självklart. Vi tar det för givet på något sätt. Och speciellt ni som jobbar med den här frågan. Liksom man har varit sedan 90-talet liksom online och liksom känner sig ganska bekväm med det här. Men det finns många som inte alls är där. Och som min kollega brukar säga som studerar digitalisering av äldre, att det har ju med resurser att göra, både ekonomiska resurser, att kunna hänga med och köpa den teknik som krävs, att ha råd, att finnas i sammanhang som stödjer en, alltså sociala sammanhang och så vidare. Så att det här kommer ju inte heller bara, det är inte något som bara försvinner, så vi tänker om 20 år kommer det här vara löst, utan det är nog en fråga som vi får leva med och fundera över. En rädsla för öppenhet. När vi har också fått ett samhälle, det här kanske inte bara beror på pandemin, men det handlar om rädslor som finns i samhället, rädslor och oro. När vi ser mer och mer våld och antidemokratiska uttryck i samhället, så kanske människor blir rädda att dela med sig. För att, och speciellt kanske man har kritiska perspektiv, kritiska åsikter eller dela information som man är rädd att den kommer att missbrukas. Till exempel forskningsresultat som skulle kunna vridas och vändas på för att legitimera åsikter som man kanske inte alls var avsedda med den ursprungliga studien, men där man använder det här på ett annat sätt än vad tanken var. Och rädsla för ojämlikhet. Utbildning är en grundläggande mänsklig rättighet, men återigen till det här att alla grupper i befolkningen har inte samma möjlighet att ta del av, även om allt finns hur tillgängligt som helst på nätet i en neutral bemärkelse, så kommer inte människor kunna ta del av det här på samma sätt. Och vi vet ju från utbildning också att det är de som redan har en hyfsat bra utbildning med sig som har oerhört mycket större möjligheter att ta del av det som finns. Medan de som inte har den typen av utbildning och har en kortare utbildning kanske behöver mycket mer personligt stöd för att komma in och ta del av öppna lärresurser och annat som finns online. Och avslutningsvis tänkte jag, kommer jag tillbaka då, vad man kan göra för att stödja öppna lärresurser. Och det har ju nämnts här att man kan göra top-down genom policy och policyarbete som har liksom en viktig del av det som diskuteras här idag. Men också från bottom-up, genom lärande och kompetens som faktiskt krävs för att man ska kunna dels teknisk kompetens för att kunna ta del av det här i första hand och veta vad det här pratar vi om också, hur resurser får användas ur en juridisk synvinkel och så, det är ju uppenbarligen inte helt lätt, men också för, om man säger, vanliga lärare och på till exempel en högskola eller i vanliga skolan för den delen också, att man helt enkelt har kompetens för att hitta, använda, ta in, som känner sig bekväm med de här resurserna som finns ute där. Och den biten är nog så viktig faktiskt, och den kan man fundera också över hur man sen ska få in i policyarbetet. Hur kan man liksom inkludera utrymme och fokus på lärande och kompetens för genomförande även på policynivå. Så med det avrundar jag och öppnar upp för frågor. Stort tack för den presentationen, Cecilia. Och som du sa så gav det lite andra perspektiv, helt klart. Jag tycker det var väldigt intressant och spännande det här med rädslan för digitaliseringen kopplat till pandemin. Det var ett perspektiv jag själv inte har riktigt kommit i kontakt med tidigare. Så det... Nej, och det är inte säkert att alla känner den rädslan, men det finns en del som kopplar, och det kanske också hänger ihop med vad man hade för tidigare erfarenheter. Om man redan var med undervisning online etc. kanske man inte känner att det blir så stort steg att jobba med det här, men har man kastats in i det här från att aldrig ha jobbat online
vilket var den stora majoriteten lärare faktiskt, i alla fall hos oss på högskolan, så blir det här första erfarenheten, och det är liksom, studenter är oroliga, man själv är orolig, samhället stänger ner, inte så mycket i Sverige som i andra länder, men ändå, det liksom finns hela tiden, det fanns ju en global oro också runt det här. Så det blev mycket sådana delar som också behövde hanteras i online-mötet. Så att den finns ju med som en aspekt i alla fall. Ja, men precis. Och jag tänker inte minst, eller du lär ju säkert också ha kollegor som då har haft olika typer av kortare kurser som har varit digitala och sådär. Men plötsligt skulle alla göra det, och man tänker även nerifrån gymnasienivå och uppåt. Och vissa högstadier också. Att där finns det ju de som i princip har använt overhead istället för digitala presentationer liksom, fortfarande. Det är ju en väldigt stor skala. Och också det här med att relationerna blir annorlunda online. Där man är van liksom att mötas i ett rum och liksom vet hur man ska hantera det. För undervisning och lärande bygger mycket på relationer ändå. Man vet hur man hanterar det i rummet, men det funkar ju inte riktigt likadant online. Och så vi fick väldigt mycket stöd kring det tekniska, men mindre stöd kring det relationella. Just det. Och där, när du nämnde i början när du nämnde under presentationen om vad vi har lärt oss under tiden, så har jag tänkt på liksom det här med att kanske vinka hej då i videomöten nu för tiden. Det gjorde jag ju aldrig i videomöten innan jag började ha dem mer frekvent. Så där. Det är också en slags lärande utan reflektion. Stort tack för detta. Vi har delat lite länkar till NCL och också till din forskning som du hänvisade till här i Padletten och så. Stort tack för att du var med. So then we swift again to English as our next speakers. Our English speakers. So I will like to welcome our two guests from Spark Europe. And I will present both of them, but they will talk to us about libraries in Europe are implementing the UNESCO recommendation on OER. So we have with us Vanessa Proudman. She is a director of Spark Europe, where she is working on make open the default in Europe. Vanessa has 20 years of international experiences working on open access, open science, open culture, and open education with many leading universities worldwide from over 20 countries. Her research and knowledge exchange are her vehicles to inform, connect, and advocate for change in these areas, to increase international, national, and regional policymaking and practice in Europe. Vanessa is also exploring how to connect, create, and above all, sustain a more equitable, inclusive, and biodiverse open science ecosystem. Vanessa started out her career at the UN European Regional Research Organization and served as the head of information for more than 10 years. And then I would like to present Paola Corti. Yeah. She joined Spark Europe in 2021 as Open Education Community Manager for the European Network of Open Education and Librarians, NOL. She has been working in distance learning since 1998. She has been a passionate advocate for open education since 2016, when she participated in her first OER Global Conference. And from that moment on, she studied, developed, and advocated for OER in her university in Italy, in Milan, the Politecnica di Milano, and in many other contexts, such as projects, teacher training, and webinars. Since it started, she has been a member of the CC Open Edu community and obtained a CC certificate for educators and CC certificate for facilitators to improve her skills in advocating and teaching, producing, and guiding the creation of OER to support others better. So with that, I will really like to welcome both of you, Vanessa and Paolo. We are so much looking forward what is Spark Europe and what is the role of the librarians in the library. Oh, thank you so much. Thank you for being with us. Thank you for having us, Eva.
So thank you so much for inviting us. I think Paola, you're going to bring up some slides. That would be brilliant. So yeah, we're really looking forward to talking to you about the role of the academic librarian. So the title is Academic Libraries in Europe Are Implementing the UNESCO Recommendation on OER. And oh yes, they are. So they're really helping make publicly funded assets of our universities. So that's research as well as educational outputs more openly accessible. And they've been doing this actually for years. And while many of the academic libraries are more active in implementing open science policy and in sharing research, now is really the time to showcase our quality open educational resources. I think it's also a responsibility. It's publicly funded. It's for our institution, for our researchers, teachers and students. But it's also for the educational sector, responsibility towards that and for society. And libraries can really help implement the OER recommendation. And at Spark Europe and with the network that we're building and many libraries across Europe, we're really targeting our work to help implement the UNESCO OER recommendation. And libraries are also really mobilizing themselves. So I'm going to do a bit more of the boring side of the presentation. And of course, you'll have our great community manager, Paola, telling you how we're really doing it. But if we could go to the next slide, Eva's also asked me to very briefly touch on who Spark Europe is. So really very briefly, we're a Dutch foundation established in 2004, and we're really working on trying to make open the default in higher education in Europe. We have 8 board members from across all parts of Europe. So equity and diversity is really important for us. We have over 120 members, and they're mostly from universities, and we have some Swedish ones as well, and 22 countries. And it's really thanks to the William and Flora Hewlett Foundation that has given us a generous grant for us to really make headway much more with open education now. We've been working for years on open science, but we've been talking about it and we've had all sorts of plans. We have established a network, but now, hallelujah, we have somebody like Paola. So Paola Corti is our community manager and doing lots of activities. She'll tell you more thanks to this grant. So let's move to the next slide. Very briefly, how does open education fit into our general strategy? We launched our new strategy at the beginning of this year. So our main focus is really on policymaking, so driving open policymaking in Europe and advocating for more openness. So we're striving to strengthen open education policy in Europe, and we also brought some key actors, policymakers at the European Commission together for the first time, together with the open science, digital education, higher education, people together to talk about open education going forward, for example. And we've also proposed with a group, including Eva, some priorities for the future to help embed open education in universities going forward. We advocate for open research and education. What's really important is that we also enable more equity in open, so that all those who want to participate and share openly, that we help facilitate that. And we also, what we really want to encourage diversity in research and education. Number 5 is more focused on research, but we also understand that how do you evaluate the teacher or the student? Here we're focused more on changing the reward system for research, but it's a very painful point for education as well. And then lastly, we're also very dedicated to looking at how can we sustain an open infrastructure, and that's for research and education going forward. Next slide, please.
So why, I think many people, they don't necessarily connect libraries with really engaging with open education other than providing increased access, but they actually have all sorts of roles. And why are libraries really great partners for open education? I mean, they're really, if you look at a university and the role of the library, it's really frequently compared to maybe IT services or other departments, they're really, the library is often seen as a real trusted partner in the institution. So if you want change and if you want also a very service-oriented workforce, which I've experienced for many years, and who really understand what it means to facilitate access to knowledge, you know, libraries are your perfect address. And they have been for many years providing leadership and open science. They have all sorts of experience in providing open access to research. They're advocates for change for open in that context, but they've also been involved in policy making, so not only on an institutional level, but also on a national and sometimes international level. They're trainers, and of course, they also implement by curating material. They are publishers. They're legal advisors to knowledge with a very good understanding of Creative Commons in many instances, and passionate about disseminating and not just providing access, but really disseminating the work of the institution. And also many of them have been providing e-learning support over the years. Next slide, please. So Paola will tell us a bit more about the NOL, which is the European Network of Open Education Librarians, but we set this up a couple of years ago, bringing together libraries from across Europe. And we also had a couple of years ago, as you well know by now, the UNESCO OER recommendation. And whilst we were building the network, we were thinking about, well, what do we want to do? And there were people at different stages with different needs. So we gathered some of those needs at the beginning, and they went here, there, and everywhere. The UNESCO OER recommendation helped us also to get some structure to some of those ideas. So we also looked at those needs and mapped them to the UNESCO recommendation on OER. And then we decided to develop a strategy to help guide us going forward, because there is so much to do. And we then got the network to review the strategy, which Paola also helped write. And we then finalized it. So the UNESCO recommendation is really our framework, and we really designed a lot of our goals around that. So the vision and the mission of the NOL, and as part of our strategy, is that libraries are really key trusted partners in making Europe's educational resources and practices open and reusable. And our mission is really to support higher education librarians, ambassadors, and facilitators of open education to help implement the UNESCO OER recommendation. Next slide, please. And my last slide here, because of course, you know, the proof of the pudding is really in the eating and the interesting things, what we're doing, Paola's going to tell you about, but what are our goals in our strategy going forward? So it's raising awareness of open education resources and practices, and really advocate for that in higher education. It's competing sometimes with open science, increasing the knowledge then thereby, facilitating access to those resources, also providing guidance on exactly how to reuse, adapt, and remix OER. What's important for us, I think I already mentioned, we want to be inclusive and promote diversity and equity for all. What's important on this journey is to really upskill librarians, to build their capacity. They have a lot of capacity, but we need to get them to team up with others across the institution or outside of the institution.
We want to further develop and grow policy making on different levels and grow the network. And of course, what's really crucial, and that's why this event today is also really important, is connect those different stakeholders, so local and international, so that we can together effectively implement the UNESCO OER recommendation. So I think the next slide, if I'm not mistaken, this is over to you, Paola. Let's hear really now what all this actually means. Thank you. Thank you, Vanessa. So good afternoon, everyone. It's a pleasure to be here. About few numbers about the NOL. The network was founded in 2018, actually during the Open Education Global Conference in TU Delft University. And we just reached 25 countries across Europe, and we have 93 members. And actually we are growing quite fast. And the three keywords that are guiding our growth and mainly our work are working together, because in NOL we work together. And the second keyword is share, because in NOL we share. And the third one is collaborate, because in NOL we collaborate. And let's move quickly ahead so that you can have an idea of what we are doing. And I'm trying to copy and paste links in the chat while I present. You might already have seen this. The first and the largest activity that we did this year was to create tools in order to support the librarians, but not only librarians. Actually, they are useful for any kind of stakeholder who wants to advocate for open education. We developed tools, as I said, to advocate using the benefits of open education as our main communication strategy. So we created Twitter cards, slides, and leaflets, and I just shared the link to the Zenodo page where you can download them. They are all CC BY. And the image, the preview that you see in this slide, which also have our logo, it's not actually the main template, because we decided to create templates and then our version is a derivative. So the templates are much easier like this, without any logo, to be adapted to any kind of institutional needs. And the template is very simple, as you can see, so that anyone can adapt it also to colors or backgrounds or different fonts used at institutional level. The idea was actually to produce something with instruction. Every tool has instruction. To allow others to quickly, easily, and with as less skills as possible, feel enabled to reuse them. So why did we choose the benefits? Because going through literature and collaborating together with EBA also, with the network of open works globally, thought that the best way to advocate for open was through the benefits that different stakeholders can really enjoy working with open education. So we addressed them to students, teachers, institutions, and let's say citizens at large, so all people. And as I said, those are Twitter cards. So it's a slide deck actually, but it is already fitting to the format needed to say download each slide as a Twitter card. And also posters that can be easily printed and added to the walls in libraries or other places. We are working on translations. As Vanessa said, one of our main focuses is in inclusion and multilingual. Of course, Europe is a good example of this, the need of many languages. And since many of our members are representing countries in which English as a second language is not as familiar as it is in others, it's very key to our activities and to our goals to have translations. So we have members at present time who are working to the different translations of these tools, and we are happily going to share them at the beginning of the next year. Hopefully we will have at least 10 languages ready by January.
The second big activity that we are working on and it's going to be published at the beginning of next year is conducting interview to open education champions who are working at, in different European contexts to advocate for open and who are sharing through our interviews their experience in facilitating the creation of open educational resources. We are lucky enough to have very good people there, you will see, and you will find them on the website that is quoted in this slide as soon as ready at the beginning of January, as I said. Also, librarians are interviewing them mainly. In a couple of interviews, it was me actually, or our communication manager, but the main format is a librarian interviewing an advocate so that the dialogue can also highlight as far as possible the role of librarians in this. The other side of the coin is this set of webinars that is called Under the Spotlight, and we have our librarians in those webinars who are sharing with their colleagues and their peers their experience in advocating and implementing open educational resources and open educational practices. So it's members of the network sharing informally, very kindly, their experience with other members who are asking questions, and the webinars are shared through our YouTube channel, and I will copy the link now so that you can have it and have a look at it, hopefully. And please come and have a look at our contents there. So in this case, as I said, it's librarians talking to mainly librarians during the webinar when it went live, but then shared openly with anyone else. Another activity that we are working on, and it's going to be ready very soon now, and please remember that all those activities are managed by our members. So it's work done by librarians, mostly on a voluntary basis. This is the Open Education Learning Path for European librarians. And what we are doing together, as I said, and sharing is sharing resources inside the subgroups, and then in this case, curating them to build a well-structured series of list of resources, of course, openly shared, that can support librarians in upskilling in relation to open education and everything that is related to managing licenses, et cetera. So starting from the basic concepts till the most challenging issues that they have to deal with in relation to copyright, et cetera. The expected output here is this list of resources, but in time, we plan also to adapt the resources that are either designed elsewhere. So we need maybe to localize them to our European context, thinking about specificities at local level, but also laws at national level or European level, in order for them, for these resources to speak more, more closely to the needs of our European librarians. So this is an ongoing work. Everything is ongoing and we are adding resources on a daily basis. Another activity that we started, this is very new. We just have two drops there. It's a series of very short videos that are meant to accompany librarians, but also other people interested in open education as usual, while they take a coffee or walk in a path to take a pause, and they can quickly grab a bite mix their coffees or their teas with an open education drop to explore a key concept that our librarians are sharing. Please remember that all those resources start with an English version, which is our shared language in the network, but then librarians are working on localizing them in different languages. So everything is open for our librarians to be localized. Again, we have an upcoming Wakelet page, which will be published very soon with a collection of resources that are organized in subcategories and that can help anyone who is interested in open education to find
the resources that we are creating as a network with our great librarians, but also important documents, policies at different levels, local, national, regional, and the global level, that can help other people to get in touch, to have a clearer picture, and to explore the open education context. And finally, we have this coming soon report that is going to be published very, very soon, which comes from the survey that Spark Europe disseminated in the middle of this year, collecting answers from academic librarians at European level in order to better understand how are they working in order to implement the UNESCO year recommendation. And this document not only reports about what librarians answered us about their work, about the advancement and their achievements, but it also provides a list of recommendations of how we can progress together. Together continues to be our keyword, I think. In fact, this is our last slide. Since the NOL is growing and we want to continue grow, and we mean to do it together, we are willing to embrace anyone and welcome anyone who is coming from an academic library. So you, if you are a librarian, you are invited. If you have librarians in your context, in your institution, please invite them to join us, because we are really happy to welcome any new member, and you can count on us on involving them immediately in something practical that can make them work together with others, so they work at international level immediately. And this brings us back to the UNESCO year recommendation and building progresses together across countries. And also, finally, as you can easily recognize, we are building capacity. So our main focuses, I think, are action area one and also action area three, because we are working on a multilingual level. And we are also very welcoming with each other's mistakes in English, mine first. Okay, so I think that's all. Thank you so much, Vanessa and Paula. It is really, really impressive to see what Spark Europe is doing and what you stand for and your mission and vision, and also the concrete activities you are doing and advocating for. And this advocating materials which you have shown us here, it is really, really great stuff. So I will really recommend you to have a look at that. We have a lot of participants who are from the library, and they are librarians. So I'm sure there are many questions. We are somewhat running a bit over time, but in case of maybe any urgent question, maybe I'm looking at you, Anna, maybe you have an urgent question as you are taking the lead now for the work from the Royal National Library. Do you have any comments or remark? Sorry. Yes, hi, Vanessa, nice to meet you. We were just talking before that we were looking forward to meet you in real life, but now it's digital. But anyway, it was great. No, we are a supporter of Spark Europe, and this was very good to get this information, and I think we can use a lot of it. So no, we're just collecting all the information we can get right now. Yes. So we'll catch up with you. I'm sure that your inboxes will be very full, because there might be many questions to you. Yes. Well, thank you so much for being with us today at our conference from the Meeting Place OER. It's a great pleasure to have you here. Thank you so much. Thank you. Bye-bye. Då över till dig, Josefin. Ja, tack. Och det här var ju det sista föredraget, så att säga. Och jag vet inte hur ni känner, men jag tycker att det har varit oerhört intressant att lyssna till de olika deltagarna idag. Det har verkligen varit givande. Och nu är tanken att vi vill införa lite
kunskapsdelning och diskussionsutrymme mellan deltagarna här på konferensen. Och vi är ju en tapper skara som är kvar än. Och tanken är ju då att vi ska flytta in oss i breakout rooms. Och jag tror kanske att vi blir tre stycken, att vi gör tre stycken grupper av oss som är kvar. Och då finns det ett antal frågor som finns på Padletten, nämligen vilket mandat har du över frågor kopplade till OER i din organisation? Hur ser din offentligt finansierade organisation på frågan om ägandeskap av det som organisationen finansierar, skapar och förvaltar för samhället? Vad innebär fritt och öppet för alla för dig och din offentligt finansierade organisation? Och hur arbetar du för ökad tillgång till OER? Och de här frågorna får man då också som sagt gärna skriva kommentarer till när man är när man håller på med sitt samtal. Nu ska vi se. Nu ska jag också skicka in länken igen till alla till Padletten. Och vi, planen är att återsamlas vid 16 för en avrundning. Så att vi kör på tills dess, tänker jag. Man kanske kan lägga in en liten bensträckare under tiden eller så, om man känner att man har behov av det. Men vi kommer bli indelade i tre stycken breakout rooms och då kommer vi pausa inspelningen så att man känner att man kan prata fritt där utan att det spelas in. Och sen återsamlas vi vid 16 helt enkelt för en liten avrundning av hela konferensen. Har vi några frågor? Stänger du rummen? Rummen är stängda. Ja. Och vi hälsar alla välkomna tillbaka. Jag hoppas att ni har haft givande samtal även i era grupper. Det hade vi definitivt i vår grupp. Vi gled lite utåt kanterna kanske, men halkade också tillbaka in på rätt spår. Jag tänker att vi ska inte göra någon större återrapportering sådär, utan skriv gärna in tankar om det inte passar in exakt i den frågeställning som vi har satt upp, så skriv det gärna under övriga kommentarer eller så. Vi pratade en hel del om licensiering till exempel, och det kanske inte passar exakt in i de frågeställningarna. Så jag tänker att vi gör en liten sammanfattning efteråt där. Nu ska vi som sagt runda av den här dagen. Och jag tänker att vi ska göra det genom en kort Menti igen. Jag lägger koden här igen, alltså menti.com. Så lägger jag... Så ska jag bara flytta och så ska jag dela min skärm. Och då är den första frågan helt enkelt om man har lärt sig något idag. Jag tänker att det är alltid bra att ha med ett vet inte alternativ. Ja, men nu känner sig lite förvirrad så här framåt eftermiddagen. De som är med hittills verkar faktiskt ha lärt sig något. Det är ju väldigt glädjande att se. Vänta någon minut till så att man hinner in igen. Om det är så att man inte riktigt har kommit dit än. Det är någon som inte riktigt vet om de har lärt sig någonting. Det kan ju vara. Kan man behöva reflektera här på reflekterande lärande. Som vi hörde Cecilia prata om. Ja men bra. Om det är så att ni... Då är det dags att i så fall säga någonting väldigt kort om vad ni har lärt er.
Om ni har något sånt där tidigt klockrent exempel, så dela gärna med er av det. Här, att det är mycket om att det finns många olika nätverk eller grupperingar som jobbar med OER. Och att det finns så mycket kompetens kring detta i lilla Sverige. Och den potentiella rädslan för digitalt lärande som perspektiv. Tänka mer flerspråkigt. Och mer här om de olika initiativen för OER. Kopplingarna distansundervisning, distansutbildning, livslångt lärande etc. Och att upphovsrätten och lärandeantaget inte är det största, kanske inte är det största hindret för OER. Intressant. Vi har lång väg kvar att gå innan OER slår igenom som norm i våra verksamheter. Det tror jag har blivit tydligt under dagen idag, helt klart. Lärt sig mer om UNESCOs OER-rekommendation. Ja, men det är ju glädjande. Då har den här kurvan som vi gjorde i morse förhoppningsvis förflyttats något till att man numera kan mer på ämnet. Vi tittar på en liten framtidsaspekt här då. Hur stort hopp har du för att din organisation kommer att arbeta mer med OER om ett år? Tror du att det är helt hopplöst, eller är du hoppfull inför din organisation? Det är lite blandat här. Ändå hyfsat hoppfullt. 5,2 på en 6-gradig skala. Det är 5 stycken som är mycket hoppfulla. Och sen ner till en 3. Det är ändå fint att se den övervägande kurvan. Och nu innan... Nu kom det ytterligare ett svar. Ja, steg ner här. Innan vi... helt avslutar så tänker vi att man får göra en liten liksom egen fundering eller reflektion kring vilket blir ditt första steg för att arbeta ännu mer med OER i din verksamhet framöver. Vad kommer du liksom, var ser du att din påverkansmöjlighet finns i första nästa steg, eller vad man ska säga. Så en liten fråga om den konkreta handlingen. Nätverkande, ingen aning, det här behöver nog få landa lite först. Ja, det kan man verkligen förstå. Byta jobb. Ja, kompetensutveckling med mina kollegor. Planera för KBs nya uppdrag tillsammans med mina kollegor. Försöka öka kunskapen inom organisationen. Knyta kontakter på lokal, nationell och internationell nivå för att stödja KBs nya uppdrag. Samarbeta med mina kollegor för att skapa en OER om licenser. Spännande. Går knappt, det är min huvudsyssla. Ja, det är svårt att utveckla när det är helt genomgående i verksamheten såklart. Men det var mycket som handlar om samverkan här. Och det tror jag verkligen är en stor nyckel till att komma framåt. Helt enkelt att komma närmare uppfyllandet av OER-rekommendationen. Nu
slutar jag dela. Och med det så undrar jag om vi har några avrundande frågor eller funderingar. Några sista tankar som ni vill dela med er av. När kommer nästa konferens? Ja, jag vill bara tacka för en helt fantastiskt bra konferens. Stort tack. Och det behövs flera sådana här initiativ. Ja, vi har redan pratat om i nätverket att fira nästa årsdag i alla fall. Och vi har funderat på lite olika sätt vad vi kan göra framåt. Inte minst för att nu har vi varit på ett ganska övergripande plan. Men också då att kompetensutveckla oss alla på ett konkret plan. Alltså se fler exempel som digitala lektioner kanske. Hur man jobbar konkret i verksamheten. För det behövs ju, som vi har sett idag, förändring och utveckling på alla nivåer. Både på den policyskapande nivån och på den faktiska liksom, skapandet av OER på olika sätt och samverkan mellan bibliotek och utbildningsinstitutioner, museer och så vidare, som ju också tillhandahåller OER. Sverigeshistoria.se fick vi här som delning. Det tar vi absolut med oss in i det vidare och lägger som tips. Och tittar vidare på. Nu tänker jag att vi som är aktiva i Mötesplats OER, vi vill tacka så jättemycket. Och vi som är kvar här nu, det är ju jag och så är det ju Ebba. Stort tack för din medverkan idag. Och så har vi Pontus Jut vid Södertörns högskola som har varit den som har roddat och mycket av det digitala här tillsammans med Sara på GoTo10. Och vi kommer som sagt fortsätta med vårt OER-arbete och bjuda in er också till fler samverkansmöjligheter. Det kommer komma ett lite uppföljande mejl efter konferensen och sådär också. Och så tackar vi såklart också GoTo10 och Internetstiftelsen för det digitala värdskapet och ordnandet med anmälningar och allt sånt där. Stort tack till er. Och den här konferensen hade ju aldrig blivit vad den blev utan er talare och deltagare som har varit med och lyssnat och nu diskuterat tillsammans. Så stort tack för idag. Väldigt intressant och lärorikt.